genom att leva så som jag alltid har levt mitt liv. Försöka anpassa mig till det samhället som man tror är det enda rätta. Så jag har mått väldigt dåligt. Jag var väldigt trött på den normala tillvaron. Tillvaron där det inte hände speciellt mycket. Alltså, folk är ju ner sig totalt. Liksom. Det är inte roligt längre. Att det bara handlar om prestation. Jag känner mig lite låst som en liten fånge. Jag vill bara slå sönder någonting. Som du kan känna lycka i den liksom största smärtan. Det är en bra start liksom. Och här på Ängsbacka så uppmuntras man ju istället att stanna med känslorna.